av världens vackraste arbetsplats, skogen. Vi lever för den och vi lever av den. Moelvens skog har en tydlig målsättning. Att försörja våra industrikunder med råvara. Det gör vi genom att hjälpa skogsägare att få bra avkastning på sin skog. Vi förvaltar, avverkar och förnyar skogen så att en så stor del som möjligt av virket kan bli timmer. Vi bor ju inte där vår skog är och då känns det så bra att virkesköparen finns där som vet hur skogen ser ut där uppe. Och som idag till exempel så kommer Per som vi har som kontakt till oss, hem till oss för att prata certifiering. Och det känns väldigt bra. Och vi har fått tagit del av konceptet mer timmer i skogen. Och som vi har tolkat det så handlar det om att i varje åtgärd göra så bra som möjligt både på lång och kort sikt för framtida lönsamhet. Det här är framtidsbranschen. Vi har mer skog i Sverige än vi någonsin har haft. Det växer 10-15% mer än vi avverkar varje år som vi sätter in på banken. Det går att plocka ut mer. Och det är en miljövänlig och en klimatsmart produkt som kommer fixa klimatfrågan på sikt också. Framtiden är full av möjligheter. Och vi ska fortsätta att förädla Moelvens skog för ännu mer timmer i skogen.